Woohoo! Nein, nein, push up Bock on them. Woohoo! Shit. Oh! Nein, push up! Oh! Oh! Nice, dude! Also, we can fruit, that's nice. OS. Ja, han var där alltså. Han var uppe, ja. Du går för dig, brorsan. Jag lever än så länge. Det är bra, det är bra. Vi posterar nyheter. Vi kommer till dig just nu. Eller hur som helst. Är du så lång här? Boom! Nice, oh my god, dude. You eating that shit to breakfast, eh? Easy alltså. Killer kills, good job. Morgan har dött nu. Nej, där kommer till. Precis framför dig. Nej. Det är fler längre ner på gatan också. Nere vid bussen. Typ. Ja, pick me up, Henny. Jäklar mycket loot här, va? Här var det. Dammsug. Finns medkit och sånt här. Jag har ett. Slurpy. Var det hunting, eller? Nej. Men jag kom hit, av fan. Du måste ju säga det. Okay. Vi vill vinna. En är uppe på tegeln. Jäklar, det är en jag. Han är inte ens nära, boys. Han såg att kika ner på mig, alltså. Två döda. Vilken legend, alltså. Här kommer du. Jag vet inte vad hans deras polare var. Ge mig hunting, bror. Nu kommer han. Han ja. Hoppar ner. Ja, ute på gatan. Han är. Easy. Folk vid Dusty. På väg hit, tror jag. Mm. Vem det? Ja, där är det. Ja, jag ser det. Alltså. De är till full skåd, eller? De är tre stycken minst i alla fall. Han har träffat 60 på 20. Eller 40, jag vet inte fan. Svårt att se med burst. Jävla så. Taggar med sniper. Nice, nice. Han där uppe eller? Han där nere. Ja, han är taggad också. Spammar minus på. Woho! Det är någon som pushar bakom dem. Nice, dude. Ja, det är någon som pushar bakom dem. Ja, det blir det. Woohoo! Fint där. Knockad, knockad. Under, under. Mitten där. Du träffar mig! Jag såg det! Du träffar mig i huvudet. Alltså, de titta på streamen, alltså. Vad fan händer där? Messing with the wrong man, dude. Ah. Sorry, bro. Jag hoppades ju på att du skulle döda honom med den. Ja, ah, det skulle vara jävla kul. Det hade varit så coolt. Inga skott. Är det någon som vill ha en bomb så ligger den? Ja, medkit.
Jag ser folk, 210 vi var innan. Jag såg där nere, där borta, bakom berget. Är vi vattenfallet eller? Ja, nej, precis vid röda huset nere för det. Så jag vet inte om man sprang emot. Ja, jag säger, alltså, nu är de i vattenfallet. Tre stycken. Easy. Jag kan hoppa ner. En är uppe. Sen. Två där. Oh! Nej, du fick jag för mig. Oh my god, du nice fucking shot. Vad är det för snipes alltså? Här nere. Nice. Nej, Carl. Det var bra att jag gav den där. Du står ju still som en liten... Det var bra att jag gav den. Handlingen där. Det är tre till nu. Två. Kommer det här till bilden. Oh, nice oh, snipe, nej, när han hoppade. Exakt när jag träffade. Give me that head, motherfucking kill, dude. No scope. Berget. Pick up. Oh. Oh, nice, dude. Alltså, vilka oh sjuka snipes. Ja, jag känner också det. Kommer du fler? Jag har också en snipe där. Han springer upp. Bubben sur. Bubben. Var inte ledsen nu för att inte pappsen får spela sniper. Han är nere på marken, jätte. Ja. Ja. Alltså, vad fan är det där för inte? Helt still. Jag skojar inte alltså. Han hoppar lite. Jag har pushat taggel och sen så kommer era snipes och finisher. Det är så synd. Han skrattar vad jag händer. Vem tog du nu? Nej, på andra sidan berget. Men drog han direkt eller blev han också? Nej, han dog dirre. Han dog döda nyss. Det är jobbigt nu att ni är längst fram och jag får ingen loot liksom. Jag tror vi har så vi kan droppa till dig. Jag tänker på material alltså. Var det han du dödade här borta eller? Ja. Ljus alltså. De är på berget north. Mm, jag ser. Jag springer förbi här. Jag springer runt. Det är live, var de kvar eller? Typ. Nej, de har några till. Jag tror inte de ser mig här. Men jag skjuter mot dem lite. Ska jag bara snika bakom dem. Åh, gud. Fan, du sikt med snipes där alltså. Ja, de sitter kan det. Va? Du har alltid sikt med snipes. Jag är hunting. Jag tror att vi är på spel om. Jag drar pushen här. Ja, jag pushar också. Sen måste de med lite fight nu. Högst upp. Kom under dig, Bulle. Den här var inte dålig. One pumpa mig, oh my fuck. Glider ner här. Det kommer. Oh. Överlev bullen! Jag har one pumpa mig verkligen alltså. 255 damage i pannan. Ja, rakt av. Står inte ens med först. Är någon kvar uppe eller? Ja. Ja. Men som skjuter ner skiten alltså. Det är någon annan. Ja, jag ramlar ner där. Nej, jag ska bara. I'm back. De kommer där. Var är han? Knockar. Nice. Jävla bra spelat den här bullen alltså. Nej men va. Sorry. Jag förtjänar inte. Gang fun. Where are you man? Trap kill. Jag ser. Okay, vill någon vänta, vill någon flyga med? Eller inte. Men va fan. Vänta, hoppa. Vilken fin hos. Jag hann inte hoppa. Mycket kills. 12. 26. Riktigt bra spelat alltså. Jag hade samma, det känns inte kul.
Bara jag som inte var downad. Men jag fick ändå bara 5 kills. Alltså folk stod still bara som den alltså.